3D, virtuellt byggande eller VDC, Virtual Design and Construction, håller på att revolutionera byggindustrin. Det här är nog det verktyg, det stora verktyget som finns att ändra och utveckla processen i byggbranschen. Alla vet ju att ju tidigare ett fel upptäcks, desto billigare blir det att rätta till det. Och det är en sanning som är väldigt tydlig i byggindustrin, där tidigt upptäckta fel sparar miljoner. Genom att använda 3D i projekteringen av byggprojekt går det att se när olika installationer riskerar att kollidera med varandra, och då kan mycket pengar sparas. NCC har arbetat med 3D länge och ligger långt fram i utvecklingen. I flera hundra projekt används tekniken, vilket betyder att det används både i enkla och mer komplexa sammanhang. I Stockholm bygger NCC ett avsnitt för den nya Citybanan. Det är ett mycket komplicerat projekt där 3D används flitigt. Det du har här, det är ju 3D-ritningar. Ja, det är en enorm fördel. Dels att använda som bara som diskussionsunderlag när man sitter i stora grupper. I Nynäshamn, där NCC byggt en tank för flytande naturgas, här användes tekniken med stor framgång både på den jättelika tanken och en bro till området. Se bara vilken skillnad det är på en vanlig traditionell ritning och att använda en 3D-modell i projekteringen av stöden och brofundamenten. NCC-teknik, när de började titta och gjorde de här stöden i 3D, som inte var tanken från början, de testade de armeringen och märkte de att de fick lägga om vissa delar av armeringen bara för att få plats med också. För att få en ny teknik att fungera, då måste alla led i produktionen vara med. Så här säger några av armerarna som var med i Nynäshamn. Ja, vi var platschef som hade information om hur vi skulle... Ja, vi fick titta på en bild på den där, den vred och vrid. Man kunde se både från sidan och ja, olika lager på lagring på järn och det här. Var det nytt för dig det där? Ja, det var det. Vad tyckte du? Jag tyckte det var bra. Vad är poängen med det där? Ja, man får ju liksom en helt annan helhetsbild av det hela. Det var ju till stor belåtenhet för de flesta. Vad är det som gör att det är till belåtenhet då? Ja, men man ser ju allting, man ser ju inte plant som på en ritning alltså, utan man ser det från olika håll direkt. Det är klart man ser ju det hela längre fram så att säga, hur det kommer att bli en dag. Alltså, ja. När det är färdigt, när det är färdigare med att gjutet och formen är riven, så här kommer det att bli. Men 3D är betydligt mer än bara projektering. När vi lägger in tidplanen, materialåtgång och kopplar kalkylen till 3D-modellen, ja då blir det riktigt intressant. Och kunder ser nyttan av 3D även efter att bygget är klart. Vad vi är ute efter i 3D, det är att få grepp på mängder och material i en byggnad som vi kan ta användning av under förvaltningsskedet. Alltså, hur många meter list finns det i det där rummet? Vilken tapet finns det i det där rummet? Typ sådana saker. Det kan vi ta med oss in i förvaltningsskedet. Därför tycker vi att 3D är bra för oss ur den aspekten. Samtalet med kunderna blir också mer produktivt eftersom 3D bidrar till att alla har en gemensam bild av ett projekt. Alla jobbar i samma modell och man kan jobba samtidigt i den. Och det här jag ser att vi kan koppla det projekteringsförfarandet, den tekniska kommunikationen med kunddiskussionen om vad man egentligen behöver och vill ha. Det stämmer väldigt väl ihop med våra tankar om partnering, det stämmer väldigt väl ihop med våra tankar om processstyrning. Hur långt ser du att ni har kommit och hur långt vill ni gå? I förhållande till omvärlden har vi kommit jättelångt. I förhållande till möjligheterna så har vi bara kommit en jätteliten bit och vi vill gå hur långt som helst.